Varmt välkommen till veckans marknadssvep med mig Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Bergen. Vi är båda analytiker här på CMC Markets Sverigekontor. Hos oss på CMC kan ni handla aktier, index, råvaror och valuta i fler än 10 000 produkter världen över. Man kan handla med eller utan hävstång, det vill säga flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Och idag är det den 15 oktober, måndag. OMX framför oss på skärmen och vilken galen vecka vi hade förra veckan, Kristoffer. Ja, man fick känna att man levde. Ja, det kan vi verkligen säga. Den här röda stickan, jag satt och lekte lite här i helgen och jag tror faktiskt inte jag hittade nästan någon sån kraftig vecka annat än om vi tittar Greklands smällen här 2011 och sen får vi backa ännu längre bort i finanskrisen. Så det här är en rejäl sell-off. Jag tror den till och med var kraftigare än i början av året här då. Så väldigt, väldigt spännande. 1630-nivån är en nivån som vi har pratat om mycket. Fallerade. Vi såg att det här var en väldigt, väldigt viktig nivå. Och när den väl bröt så kommer säljaren in kraftigt. Vi handlades förbi 1590 som var en potentiell stödnivå på nedsidan. Och sen även 1550 som var vår sista tror jag extremnivå eller i alla fall som vi hade kollat på. Det var ju uppåtgående trendlinje, lite beroende på hur man byggde ihop det här med stängningar eller på svansarna, men båda parade upp här vid 1550. Så nu handlas vi under där och det är helt klart risk-off får vi ändå säga va. Största negativa stapeln på länge och har brutit förbi signifikanta nivåer. Vad sitter du och kollar på, Kristoffer? Vad ska vi göra? Ska vi in i dagsgrafen? Nej, men vi kan vara kvar här. Det viktiga för mig nu när vi inleder veckan här också, dels så sålde du på, men nu har vi kommit tillbaka lite, men att vi förra veckan inte sålde ner under tidigare vändningsnivå runt, var vi den? Ja, precis den där. 15-20. Ja, att den höll emot i alla fall. Sen får vi se, nu är det, vad är det, måndag idag och vi började svagt och har kommit tillbaka lite. Får vi se hur veckan artar sig, men den nivån vill jag verkligen att den håller emot, framförallt nu när vi liksom handlas under den här långa trendlinjen. Mm, verkligen, det är som du säger, 15-20 här blir väldigt viktig. Jag vet att jag var med i Aktiespararnas podd förra veckan och nämnde den nivån om vi skulle bryta ner. Och intressant, jag trodde aldrig att det skulle gå så här snabbt. Samma sak med S&P som vi kommer se snart då. Men att det bryter så snabbt och kommer ner under viktiga signifikanta nivåer. Dock ska jag säga som du säger att om vi nu sätter en botten här och tricklar över 15-50 igen och kommer in innanför den här trendlinjen igen, då ser det positivare ut igen. Men jag lutar nog snarare åt att om säljare försvarar det här att vi ska en bit längre ner. Eller nej, jag ska inte säga att jag lutar åt det, men det finns helt klart risk för det. Och jag skulle även bara vilja ta fram en månadsgraf. Det kan bli lite plottrigt, men vi ska titta här. Ja, då kan vi se att även i den längre månadstidshorisonten så är det väldigt, väldigt viktiga nivåer som vi testar nu. Och det skulle, om det nu fortsätter den här rörelsen ner mot den långa, långa trendlinjen, så ser vi att den botten vi har runt 15, eller vad är den, 14,90 om du tar upp den lite, de där stickorna, där vi var nere och petat ett antal gånger april, och sen kom köpare tillbaka. Ja. Den blir ju, nivån blir ju också jätteviktig att den faktiskt kan hålla emot, i alla fall under det långa, långa perspektivet. Och här ser vi, den här månaden har ju bara gått halva, så vi får se vad vi stänger, men det här är ju den värsta månaden, i alla fall om vi kollar om vi skulle stänga där vi är nu då, om vi tittar på distansen här återigen. Så att det är ju, man får ju gå tillbaka en bra bit för att hitta så här negativa månader. Så ja, lite risk i marknaden. Har vi DAX framför oss på skärmen och vi kan se att även här har det varit en rejäl urblåsning. Sist vi träffades handlades vi vid viktiga 12 000. Det var en tidigare stödnivå från början av året, från tidigare i sommar, kombinerat med en uppåtgående trendlinje som både kunde bindas ihop på stängningar men även svansar för att möta upp och försvara området. Och när den smäller ner så går det väldigt, väldigt snabbt. Vi sticker hela vägen ner till 11 400 lite drygt där vi handlas nu, 11 500. Och här ser vi att köpare har börjat bli intresserade då. Vi har fostrat ett scenario där vi kan ta oss ner till lite drygt 11 000 jämnt. Någonstans här, 11 100-200. För liksom perfekt symmetri mot den här linjen. Det finns ett scenario där vi bygger en botten här och kommer upp och återtestar. Ja, i första hand av en mindre trendlinje här kring 11 700 lite drygt. Och vi kan också ta oss lite längre upp och testa det här.
Skulle vi komma över egentligen 11 800, då tycker jag det börjar se positivt ut igen, men vi är absolut inte där. Vi tål både en rekyl upp och mer action neråt då. Så det är det jag håller koll på nu. 11 400 här, ner runt 11 000. Skulle vi börja pusha uppåt 11 700, 11 800 blir väldigt viktigt. Har du andra nivåer där? Nej, det enda jag skulle vilja lägga till är det vi klarade så att säga i svenska index klarade vi inte i tyska index, det vill säga bottnarna från början av året när det var tidigare det här stöket vi hade, volatilitetsmellan och så vidare. Så vi ser att vi handlas ner ganska långt under de nivåerna, vilket är ett svaghetstecken för mig. Så jag vill se att vi kan klavra oss upp där först och främst. Något som kan vara värt att notera, sentiment gillar jag ju alltid att prata om, och vi ser att det är fortfarande rejält övervikt även om det har kommit ner. Jag tror det var 75% när vi kollade förra veckan, eller 70%. Och det vi sa då också var att det är sällan som vi får ett kraftigt ben upp eller en botten när sentimentet är så här pass positivt. Och vi kan ju verkligen säga att det blev verkligen en urblåsare där på nedsidan. Då, men fortfarande så är det många, vi ser att förändringen på totalt värde är inte speciellt stor. Nej. Så att det känns som att folk har bara legat kvar. Det har inte positionerats om sig så mycket. Nej. Och folk är lite sugna på att köpa dippen här på morgonen också, har vi sett. Breda amerikanska index, SP500. Och vi handlades vid viktiga nivån 28,70, lite drygt 28,60 här. Sist vi träffades, det var tidigare topp från början av 2018 som eventuellt hade gett stöd tillsammans med en uppåtgående trendlinje som kunde bindas ihop på bottnarna här på S&P då, i dagsgrafen. Och när det smäller på sen och bryter, då går det väldigt, väldigt snabbt ner. Vi ser ett otroligt snabbt ras, något av det snabbaste vi har sett. Och vid 2800 kanske kom in lite köpstyrka, men vi fallerar även där. Det var en nivå som vi hade tittat på nedsidan. Vi bryter igenom även den och drar nästan 100 punkter rakt ner. Så riktigt stökigt i S&P och som de andra index. Och zoomar vi ut nu lite så tycker jag att vi är på väldigt intressanta nivåer. Vi kan börja binda ihop en uppåtgående trendlinje här som har hållit ganska lång tid bakåt i tiden då. Jag vet att den här 2716 lite drygt, det här är en fokuspunkt för många trendföljare som med stor sannolikhet att få säljsignal här nere då. De har ju entry exit signaler med ganska liknande metoder, ofta moving average. Så mycket volym, långsiktiga trendföljare som kommer börja gå kort här nere. Så vi har ett scenario där vi ska få en så kallad turtle soup. Mm. Det vill säga att de blir lurade här och vi sticker upp. Men däremot om vi börjar etablera oss under de här nivåerna, trendlinje, vi ser tidigare stöd här från tidigare år, då kan det bli riktigt, riktigt blodigt. Då kommer det vara helt känslokalla avförsäljningar och väldigt stora volymer som börjar sälja av och till och med gå kort S&P här. Så vi är vid en viktig punkt, men vi har ännu inte brytit den och på kort sikt skulle jag nog säga att risk-rewarden ligger snarare på uppsidan här. Vad har du för nivåer som vi borde fokusera på? Nej, det jag skulle vilja lägga till egentligen, det jag kommer hålla koll på, det är, man kan titta på torsdagens sticka, för den representerar upp test 2800, ner test 2700. Det är de två nivåerna jag kommer hålla koll på. Däremellan så är det lite intetsägande för mig, utan det blir intressant att se vem som kan liksom försvara vilka nivåer. Sen ser vi under 2700 så har vi andra stödnivåer lite längre ner, men det är de två primära liksom nivåerna. Nu är vi inne i dagstaplar här, men drar man lite bredare penseldrag så kan man ta sig ner till 2650. Absolut, jag tycker det är intressant som du säger, det är ju en tydlig konsolidering här med 2800-2700, och man kan väl säga generellt sett i bear market så tenderar vi att handla upp på morgonen för att sen komma ner after hours, och vice versa bull market att komma ner i början och sen upp då. Så att förra veckan var ju verkligen så att vi började positivt och sen så kom säljare in. Så att vi har tre högre bottnar här på spikar. Kan vi försvara den nivån så är det nog att återtesta den där 2800 på uppsidan. Små rörelser i valutorna jämfört med index i alla fall. Vi ser att eurodollar fortfarande försvarar den här 1,15 nivån som både du och jag pratade om tidigare. Motstånd som potentiellt agerar stöd enligt teknisk analys, kombinerat med en uppåtgående trendlinje som möter upp från bottnarna här i 2017 då. Så att jag håller fortfarande samma nivåer här. Vi kommer troligt få en konsolidering in här och så ska vi göra ett bryt åt något håll. Men det är fortfarande 115 för mig.
som är skiljelinjen på nedsidan. Och lite drygt den här trendlinjen då, det är den jag kommer fokusera på uppsidan. Har du förändrat din syn eller samma nivå där? Same. Det har inte hänt mycket där. Vilket i och för sig är intressant att eurodollarn var lite immun mot stöket. Men nivåmässigt så ingenting. USDJP, och vi ser att vi har gjort en sell-off precis som på index då. Vi var ju och testade en viktig nivå här, rosa linjen på skärmen, 115 lite drygt, och säljare kom in kraftigt. Vi passerade även ett mindre stöd, tror att vi hade ritat ut den någonstans här vid 112,8 då. Vi kom även under den, men jag tycker fortfarande att man kan väl ändå hävda att det finns något typ av fokusområde här i det korta runt 111,5-112. Skulle vi bryta ner blir 110 väldigt viktig, men jag tycker ännu inte vi kan säga att det här är en bearish bryt, alltså att yen har brutit ner och vi ska börja stärkas igen. Jag tycker fortfarande det på marginalen. Har du någon? Nej, 110 eller 109,8 har satt väldigt viktig. Sen så, du kan ju vara i veckografen, du kan ju slänga in två medelvärden, brukar hålla lite koll på när vi får den här typen av vändningar som vi fick i, du kan ta en 10 och en 20. Så, då har jag lagt till två glidande medelvärden. Precis, som du zoomar in där bara. Det intressanta här är att vi fortfarande, nu ska vi se, den är svart och rosa där, så zoomar in lite till så ser man dem kanske lite tydligare. De fångar upp rörelserna på nedsidan, när det kommer rekyler så fångar de upp, men får aldrig till någon stängning liksom under själva området mellan 10 och 20. Och när man får den här typen av snabb vändning som vi fick där i början av året, så brukar jag hålla koll på att momentumet i indikatorerna fortfarande i takt, och det är det så länge vi inte stänger under 20 veckors medelvärde i det här fallet. Sammanfaller ganska väl med 109,80-110 nivån också. Verkligen. I det här fallet. Så den kommer jag hålla koll på, att liksom momentumet på uppsidan är intakt även om man får rekyler i rörelsen såklart. Crude oil, vi ser att säljare har kommit in vid viktiga 75 nivån som vi handlades vid sist, och både du och jag nämnde 80 här. Vi har faktiskt varit ner och petat där, upp lite och nosa på den här föregående trendlinjen som väl ändå var får anses bruten, eller? Det beror på lite, vi kan ju försöka korrigera den här på svansarna, men ja, det är ett 50-50 läge här. Det är, jag skulle nog säga att den ligger mitt på. Handlas vi under den här trendlinjen, då är det ner under 80, och då kan vi ta en resa ner mot 75 lite drygt då. Däremot om köpare kan försvara det här, då är det nog återigen 85 och sen 90 lite drygt på sikt då. Andra nivåer där? Nej, som du var inne på, vi kom ner i den där zonen runt 80, köpare kom tillbaka och nu har vi handlat upp över, så den blir skiljelinjen för mig att hålla koll på. Kikar vi på guld här, veckografen, och vi pratar ju om den här konsolideringen som hade pågått i x antal veckor, och äntligen så fick vi lite stök och äntligen så fick vi guld som reagerar så att säga som en safe haven i det här fallet. Så vi fick en uppgång i guld och vi tog oss upp över konsolideringstopparna runt de 12, strax över 1200 där, 12, 10, 12, 20. Ja. Så att det är intressant att se nu hur köpare kommer fortsätta agera. Vi ser att vi fortsätter handlas upp på veckan. Får vi en rekyl nu så är konsolideringstaket runt där 12-10 som vi pratade om, intressant att det kan försvaras. För lite andhämning kanske, men det jag verkligen gillar är att vi äntligen tog oss upp. Ja, men det här är inte avgjort ännu, men det här kan vara en historiskt viktig nivå skulle jag säga i guld. Om vi zoomar ut nu så har vi två större trendlinjer som vi har att spela med, och vi har varit under nu, men bryter vi nu över och börjar sätta bottnar här och liksom kan etablera oss över den här 1200 nivån rejält, och framförallt över den här trendlinjen 1230 lite drygt, då har vi en potentiell långsiktig botten i guld, och alla de här som har pratat om den botten och förväntat sig att den ska komma och den här större trenden ska liksom ta fart i guld, de är mycket, mycket, mycket tystare kring den här tillgången nu. Så att jag tycker den på lång sikt är riktigt spännande om vi börjar pusha över det här. Skulle vi flytta ner under 12-10 som du säger där, konsolideringstaken, men då är det en helt annan marknad då. Men vi ska nog ändå ta att den rörelsen i guld, på samma sätt som S&P sålde av kraftigt förra veckan, att det här det är någonting större på gång i guld, ska jag säga. Sen kan man ju återigen lägga till att eftersom nu flödena kom in i guld när vi fick riktigt med stök på marknaden, så är det fortfarande en safe haven asset. Blir det stök igen så kommer flödena förmodligen komma in igen, så den där ska man absolut hålla koll på. Kikar vi på veckans makro så händer det ganska mycket
spännande saker. Vi har bland annat detaljhandel från USA. Det kommer inflationssiffror från EMU. Vi har tyska SEV, alltså investerarnas humör kan man säga. Det är husförsäljning och husstart i USA. Vi får BNP från Kina, industriproduktion från Kina och USA. Så som ni hör så är det mycket att hålla koll på makroagendan. Och vi har ju även en svensk rapportperiod som drar igång här på allvar på onsdag, va? Så där, det var veckans marknadssvep 15 oktober. Vi kommer att producera ett aktiesvep imorgon. Mm, fokus på bolagsrapporterna som kommer in den här veckan. Vi kommer att kika på lite större bolag. Intressanta nivåer att hålla koll på där. Missa inte våra poddar i Björnfällan. Senaste gästen Mikael Hanell, dubbelavsnitt från Nordic Cross. Vi har även Mattias Eriksson som kommer tillbaka från Coel idag. Han har varit här för lite över ett år sedan. Mm. Och det släpps på fredag, så missa inte det. Mycket spännande aktiesnack. Vad har vi mer? TradeCMC som vanligt, vår nyhetssajt tillsammans med Finwire. Är det något annat som vi ska tipsa om? Och så kör vi live trading på fredag klockan 2. Så missa inte det om ni är sugna. Då tackar jag för mig. Tack, tack. Hej. Ha det.